mutta ihan vaan... Arja ja 30 vuotta. Niin kuin valtion kanssa missään tekemisissä. Ja häntä myös neuvomassa, että monella on siihen varmasti sanonsa sanottavana, että miten tulee toimia. Mutta joka tapauksessa voima... Liksom den sidan. Sen var det ju Alan Vega som stod väldigt mycket för Roy Orbison, Elvis Presley Elvis. Och sånt. Ikonan gjorde det blev utbuvande. Det är drivna vid det. Sida är ju Henry. Ja. Exakt. Och det som är intressant med honom är att han hatar musik. Det finns klipp på YouTube där han pratar om sampling i minuter, men han skulle säkert kunna prata i timmar. Очень сильно рискуем, что это очень тяжело, это очень опасно, это тоже... Он личность, какой у него характер. Вот именно нашего ребенка, мальчика позвонили, мне сказали, мне сказали,